Okej, vi är tillbaka i klipprummet idag igen. Vi är här med Stefan Timbus och förbereder oss för Sverige-Finland, Sveriges andra match igen. Mm. Vad säger vi om Finland, Stefan? Ja, beror på hur många som såg dem igår så kan man säga att det är ett lag. Det är det som är karaktäristiskt för Finland. De spelar som ett lag, de jobbar som ett lag. Defensivt, aggressiva. De har en stjärna och det är Petteri Kopponen. Annars är de andra, det är duktiga spelare, jag ska inte ta ifrån dem något. Men det är han som är stjärnan, mycket går genom honom. Han imponerade, eller egentligen är det nästan för mig känns det som att det är laget som imponerar. Han är deras bästa returtagare med 9 returer. Det blir den ju inte om inte laget sköter ut blockeringen. Ja, sen är de ju aggressiva som sagt och de dubblar på baseline och alla vet om att de dubblar och då blir det att man får det. Det ger returer till guardsen ibland och till andra spelare än bara de stora då, eftersom de stora är så upptagna med att dubbla deras motståndarnas insatskillar. Så, men absolut, vi har guardsen som crashar, vi har guardsen som skjuter, de rör bollen väldigt bra, så det är mycket saker de gör. Det här att de rör bollen bra, det gjorde ju Grekland igår också. Det måste ha varit en bra förövning då för vad som väntar idag. Jo, skillnaden är att det är lite annorlunda. Grekerna är större och tyngre medan finnarna kanske spelar med lite mer fräschhet om man ska säga så. Men och sen grekerna är mycket mer precisa. Okej, ni har haft en liten uppvärmning eller vad man ska kalla det för, lite skottträning och gå igenom ett par grejer i en träningshall här i Porto Ross. Vad är känslan idag? Känslan? Ja, att den här matchen är den som gäller. Oavsett vad som hände igår och vi kan inte tänka på morgondagen heller, utan det är nu det börjar. Vinner vi den här så är vi mitt uppe i smeten igen, så att det är inte så mycket annat att fundera på än att gå ut och försöka ta finnarna. Strålande, då gör vi som vanligt. Yes. 1, 2, 3, Sverige!